insticken, komma bakom backlinje. Historiskt sett var det så. Eriksson kommer långt och det är ett bra skott och Martin har vissa problem med att få tag på den bollen. Tar sig förbi på ett bra sätt, ett bra lågt skott. Starkt också av Martler att snabbt hinna upp och ta den. Verkligen legat väldigt bra ihop och har gjort ett bra jobb att sätta stopp. Det har varit några lägen att öppna upp det lite grann. Men låtit bollarna komma in. Forsberg. Och Kron. Och det är räddning Martler. Och Simon Kron fortsätter att visa. Väldigt bra timing. Uppled skickar någonstans och tajmingen fungerar inte alls och bollen bara rinner ut över linjen. Kalle Reden slår en bra boll i djupled till Kristoffer Karlsson, kan utmana hela andra gör det också, sprintar förbi och det blir en magnifik räddning av Olsen och det är matchens bästa målchans. Tror att de vill ha det, det inte kommer speciellt ofta den här, men den här också tempoväxlingen med utav Kristoffer Karlsson. Bollen på 70-80-tal, då var det mycket sådana fula grejer på fasta situationer, men man ser det nästan aldrig mer för tiden. Rosenberg! Oj, så där han är att utnyttja lite misskommunikation mellan... Når inte riktigt i första läget, men är pussåriga i Europa. Så är det också i Europa som spelar proffsfotbollen, så det är klart att det betyder en del. Jag vänder han upp. Får ett bra samarbete. Rosenberg in och kommer till sitt första riktiga avslut. Ja, det är bra att han... Var en bra, bra yta. Snabb, kvick, liten rörelse. Lite. Ja. Alltså att han blåste. Jag tycker inte den situationen är speciellt farlig. Och det menar du har det också. Att det är ju ofta så. Det är nästan omöjligt att få spela på hörner. Här är skottförsök i mål! I 74:e spelminuten lossnade målmässigt. Malmös Magnus Eriksson hittar 1-0. Men Otto Martner. Ja, Magnus Eriksson river. Forsberg kliver undan bollen. Magnus Eriksson. Och det är fint spelat till Tern. Tern skjuter bollen i mål! Hur som helst, här kommer det igen. Det är jättesvårt att se ifrån den där bilden. Jag tycker inte att bollen är ute helt och hållet. För övrigt, det här är ju från Malmös håll matchens finaste anfall från deras sida. Här, då, för Malmö med Eriksson. Till Marcus Rosenberg! Och Forsberg! Andra halvlek. Det blir mer och mer ytor för honom. En bra passning fram här. Här hade naturligtvis Rosenberg ville ha gjort mål. Han hade fått tyst på alltihop också. Får glädjas åt att Tern gör istället ett mål till. Spelet och alltihop fungerar. Då ser man att det börjar hända saker. Men det var väldigt liten tid av Marius och Mönster blir på ett annat sätt också. Erik Johansson är lång och inte lika kvick. Ska vi göra som så att vi vänder ner till Camilla som har träff med Henrik Larsson.